Hej Marco. Det har varit lite paus och så har det varit inte paus. Och det är ju som så här att när du och jag inte gör de här poddarna, och det är ju tydligen ganska många poddar vi har gjort, och vi har ju huvudet fullt av massa bråte som har med Kiss att göra. Det händer att jag vaknar mitt i nätterna och så är jag jättepigg. Och då tänker jag som så här, man kanske skulle ta och lyssna på en liten podd. Kanske vår podd. Jag kan säga att våra poddar somnar man väldigt dåligt till, men det finns andras poddar som man somnar galant till. Och då har jag börjat titta på liksom hur det är med spelningar och sånt där på med YouTube och andra ställen. Är du en sån här som vaknar mitt i natten, Marco? Nej, kan väl hända om jag ska vara på semester och ska börja jobba igen. Ja. Då är det svårt, men då brukar det vara ofta svårt att somna. Och så kan man jag brukar vakna när jag hör ljud och sånt här, men nu är problemet att sen 2 veckor tillbaka har jag fått nya fönster. Och det har ju förstört alltihopa, för jag hör ju ingenting utifrån längre. Det är jättetyst. Ja. Så att jag sover ju som en stock. Jag somnar där vid 12:30. Vaknar 7:30 utav mig själv först då. Nej, så att, men du säger att man kan ju få idéer på andra tider på dygnet. Och den här podden baseras på en idé jag fick. Och det satt och snurrade lite, men det var nämligen så att jag skulle bara ringa Bernt. Som vanligt. Och prata lite om lite saker och sånt här. För jag hade kommit på ett namn på en annan podd. Och så satt jag och tittade på Spotify. Och då sa jag till Bernt, vet du att den här lyssnar ingen på Spotify, den här låten? Och Bernt, du var jättechockad. Vad är det här? Och vi började titta, det här är jättekonstigt hur folk streamar musik på Spotify och sånt där. Och sen har Bernt gjort en djupdykning i andra ställen. Så här Kobus som är med mer för finsmakare kan man säga. När män med grått hår och så här, vinylsamlarpåsar har de också. De lyssnar väl mer på den där det finns väl en till sån där. Ja, du har Tidal också. Ja, Tidal är väl, är inte Tidal också en sån här? Jo, Tidal för gråhåriga gubbar. Jo, Tidal är större än Kubus. Och sen så har du även Apple Music som numera kvalar in bland de här finsmakar. Ja, för de har lite högre kvalitet på streamingen. Ja. Men det verkar inte folk bry sig om, så de flesta är på Spotify. Nej. Och på YouTube. Ja. Och jag tror att det handlar om att de som är på Spotify, de är ju där därför att de är vana vid det. Ja. Spotify har ett bra gränssnitt och man bygger spellistor. Och så byter man spellistor med varandra och sådär. Så jag förstår att folk har ett stort intresse. Ja, för de har ju stoppat in den här sociala biten, att du kan dela spellistor, se andra spellistor. Jag har ju några som jag har plockat. Patrik Ek har jag plockat. Han orkade ju sammanställa någon gång alla Kiss-album. Och då tänkte jag, men vad bra, han har sparat det i en lista. Den snor vi på en gång. Och sen har jag väl tagit någon sån här när det har varit omröstningar på Kiss Nerds, topp 3. Den har jag snott för jag har själv på min Spotify Kiss Army Swedens omröstning för länge sedan. Ja. Som finns, man kan få topp 3 där, och det är rätt så intressant för det finns låtar. Ja, det mesta är, men i vissa låtar skulle nog inte ha kvalat in idag för att de har blivit så här. Ja, det här känner jag för, men sen undrar jag egentligen, har de lyssnat på den där, eller är det bara att de vill få med någon udda låt så stoppar man med den. Ibland känns det så när vi har haft omröstningar som för soloalbumen att men där vart det rätt så bra, tycker jag. Ja. Det som skiljer Spotify från de andra också är ju att Spotify är ju offentliga med antalet spelningar. Ja. För det är ingen av de andra som är. Jaha, de har ingenting man kan gå på överhuvudtaget. Nej. Och det betyder att det är därför som vi kan höra om de här. Nu har den och den artisten haft 4 miljarder spelningar. Det är så mycket så att man är det så jävla mycket konfys. Och det är därför som det även har varit diskussioner om vi tar henne igen, Fröken Snusk.
och hennes producent som är anklagade för att helt enkelt ha köpt lyssningar. Men det kom ju fram att det inte var så sen. Var det det? Ja, för vad jag läste någonstans så handlade det väl mer om vem som var upphovsmakare till den här. Den heter ju Dalahäst, har jag sett i en artikel. Ja. Jag har faktiskt inte hört den låten. Och jag svär på det här att lova, jag har faktiskt inte hört den. För jag kan faktiskt se det när du rullar fram i skevan din utan någon skam. Som i Dalarna, i skogarna, som i sagorna. För du är en riktig viking. Du och jag kan ligga nu i din bil. Hela staden de får höra mitt skrik. Jag kan se att du vill ha mig dalmål. Brudar de är alltid bäst. Rimer som en dalahäst. Säg mig fuckboy, vem är det som leker mest? För jag kan se hur du vill ha mig. Raggare, ja de är alltid bäst. Okej, den här... Så jag vet inte hur den går och det kanske det är totalt ointressant för mig. Nej, men det som var själva poängen var ju då att i den perfekta av alla världar så är de här spelningarna som man ser, de är ju gjorda utav vanliga människor som har med låtar eller album på spellistor och sånt där. Och det har ju gått från att man spelar, nu ska vi se, när jag var betydligt yngre, när jag var runt 11-12, då hade man singlar. För man hade inte råd att köpa LP-skivor och oftast så var det 2 eller 3 bra låtar på en LP. Så det var inte värt pengarna. Så då köpte man singlar. Sen så gick ju singlarna över och blev album. Och då hade man koll på A- B-sidor och sånt där och hur låtarna hängde ihop på en. Och sen så var det CD-skivor och då tappade man lite av det här A- och B-sidan. För då tryckte man in så mycket låtar det gick istället. Och det gällde ju även Kiss under den tiden som man fortfarande gav ut låtar. Och nu har vi kommit in i den strömmande världen och då är vi tillbaka till singlarna. Att folk vill bara ha låtar. När försvann singlar första gången? Det vart ju vanliga singlar. Sen vart det CD-singlar. Ja. Vart det någon större hit den där CD-singlarna? Nej, och det är så trist för jag tyckte CD-singlarna var så himla coola. För de var ju, det hade man inte sig fan på att de skulle vara så små som de bara gick. Men, ja. Och sen kunde det finnas lite roliga grejer på dem ibland också. Jajamän. Ja. Men i alla fall, så det som vi är tillbaka på nu, det är ju liksom antalet spelningar. Och då kan man ju diskutera huruvida det är riktiga spelningar eller inte. Men jag tänker som så här när det gäller Kiss. Kiss är ett albumband. Och de flesta av oss som lyssnar på Kiss, vi är 40 plus. Ja, våra generation, din och min generation och den som är efter oss, de har lyssnat på album. Ja. Gäller det Kiss? Ja, och då så tänker man att då lyssnar man på ett album. Man lyssnar på Hotter than Hell. Man lyssnar på Dress to Kill eller vad det nu kan vara för att få en helhet. Men du får ju tänka på också att det var jobbigare att skippa låtar på den tiden. Jo, då var du ju tvungen att gå till den där jävla nålen och lyfta den och hålla på. Ja. Det gjorde man stod ut med Burn Bitch Burn och sånt här. Det var helt okej. Och det kanske därför den är en favorit hos vissa, eller att de orkade gå fram till skivspelaren och flytta över den låten. Men... De har alltså nött in den i hjärnan på folk så att de tycker, är det så? Du gör lite det. Och jag gjorde faktiskt, när vi har ju varit på releasefest här nu och då såg det Gem eller vad man säger. Och det var en riktigt bra spelning. Det var en bra väldigt bra album, men den skivan nötte jag faktiskt i butiken i början av veckan. Sen var jag ledig 2 dagar och sen slutet av veckan hela fredagen, så att jag nötte den och lät den bara gå. Och så att det var som en vanlig album, att den repeterade hela tiden. Till slut så när vi var där jag kände igen varenda låt. Ja, absolut. Och det finns ju mycket att prata om den skivan, men det ska vi inte prata här nu i alla fall.
Inte idag, men kanske en annan Nej. gång. Ja, kanske någon annan gång ska vi prata, Ja. men inte idag i alla fall. Nej. Men om vi försöker komma dit vad vi ska komma med den här programidén då, så är det ju att vi ska... Det här är en programidé som vi har kommit fram till att vi har funderingar, tankar och sånt här om vissa saker i Kissvärlden. Och då sa jag till Bernt att det här är väl någonting vi kan prata om. Våra lyssningsvanor när det gäller streaming, hur har det ändrat och påverkat oss? Och för man blir lite chockad på hur folk lyssnar på Kiss-albumen. Ja. Ja. Och framförallt när du berättade för mig hur det såg ut. Hur många strömningar det kan finnas på olika låtar, på olika album. Och det gick så pass långt så att när du berättade de här grejerna för mig först, så det kan ju inte vara sant allt det här. Nej, man tror inte det, för att vi det här gamla gardet och vi uppskattar ju alla låtar. Så det finns ju vissa låtar vi inte uppskattar på 80-talsplattorna, men på 70-tals också. Det får man ta. Ja, men vi lyssnar ju på dem och de finns där. Ja. Nej, så att jag gjorde som så att jag kontaktade pressavdelningarna eller marknadsavdelningarna hos Tidal, Qobuz och Apple. Nu är det här ganska nyligen. Så att jag har inte hört av Tidal och jag har inte hört av Apple. Men däremot Qobuz. Och Qobuz offentliggör inte sina spelningar, men eftersom vi är ett schysst och trevligt gäng som är seriösa, konstaterar de också. Jaha, okej. Så de skrev inte att vi var väldigt nördiga, men det tror jag att de tänkte också. Ja, så skickade du lägg till vår podd. Alltså, jag gjorde det. Och så berättade jag att vi har poddat i nästan 3 år snart. Ja. Och så de tänkte vilka sjuka människor. de ska få Kiss 40 mest spelade låtar. Men vi kommer att komma till det lite längre fram, men hur ska vi äta den här? Jag tänkte att vi börjar faktiskt med den enkla grejen att vi kör den här 10 mest populära låtarna. Ja. Men om vi tittar till exempel här börjar med den här populära låtar. Ja. Då finns det ju en klar rätta. Och då är det Spotify vi pratar om. Ja, det är Spotify då. Och jag misstänker att det Qobuz du hade, att det är nog samma låt. Och det är bara att svälja sin stolthet som Kiss-fan. Eller vara stolt att de har en discorökare på första plats. Och den har ju dubbelt så mycket poäng jämfört med andra platsen. Andra platsen kommer inte i närheten utav den ens en gång. Ska vi köra dina 10 först och sen kör vi mina 10, eller? Ja. Och då är det nästan 900 miljoner streams på I Was Made for Loving You. Fy satan. Det är mycket. Vet du hur... Alltså, jag vet inte hur många Kiss-album som har sålts. Men ska vi säga att det snittar på i bästa fall 10 miljoner? Det är nog eller finns det mer, tror du? Jag tror att det är mer, men jag vågar inte gissa, men jag tror att det är mer. Men säg att det åtminstone är 10 miljoner plattor per styck som man har sålt. Och här pratar vi om, hur många sa du? 892 363. Alltså det... Vi säger 892 miljoner så blir det enklast. Ja, och det betyder att om vi ska översätta det här på någonting som man ska begripa. I Sverige har vi 10 miljoner invånare, alla har inte Spotify och alla är inte Kiss-fantaster. Men att dra ihop 900 miljoner spelningar. Alltså det är så mycket så att det är... Men är det så mycket egentligen? Om du tänker då att hela världen har... Nu vet inte jag hur många ställen Spotify finns på egentligen, men den finns väl på de flesta europeiska ställen. Ja. I USA. Finns den i Sydamerika, har jag för mig också. Jag har inte länderna i huvudet faktiskt, men det är många länder. Jag vet inte hur spridd den är i Asien. Det vet jag inte. Men vi säger att det är Europa och USA framför allt då. Ja. Och då tycker inte jag att det är så här jättemycket, men det kanske visar också att Kiss är inte så stora som vi vill att de ska vara.
Det här är kalla fakta bara. Det är bara så här. Ja. I was made for loving är den Kiss-låten som folk tycker om. Och det är därför de alla blir så här, åh, när de börjar spela den. Och vi trogna blir åh. Och så sjunger vi med i alla fall och dansar lite och sånt här. Ja. För tvåan sen på den här listan, det är ju en rock'n'roll-hymn som kommer. Och den kan alla, det är rock'n'roll. Men då har den bara hälften av rösterna. Eller hälften av streamsen. Ja, men vad 450 miljoner. Ja. Därför att I was made for loving you tror jag ligger på massvis med så här greatest hits-skivor och allt möjligt och sånt här. Och det gör ju Rock'n'Roll All Night också, men det är någonting speciellt med den låten. Så jämfört med rock. Ja. Och sen kommer tredje platsen. Då halverar vi igen. Det är jättesjukt. Ja, då är det 233 och det är Detroit Rock City. Den som vi tycker, ja men det är väl Kiss. Ja. Nej, det är inte Kiss för de flesta. I was made är Kiss. För oss hårda fans och trogna fans, för oss är det Kiss, men inte för några andra. Och sen halverar vi igen. Varför måste vi halvera för? Ja, det är så det inte. Och då kommer Heavens of Fire. Och så halverar vi nästan igen. Då är det Lick It Up. Och sen är Strutter nästan ifatt Lick It Up. Och Love Gun också där. Och Crazy Nights. Ja, Crazy Nights har med faktiskt, men den ligger på fel plats. Men den har mer än Love Gun egentligen. Det är också märkligt. Men det kan få att göra med att den spelas mer just nu och så stiger på dem. Ja, det. Och sen har du Forever. En stor bröllopskandidat. Det är mycket bröllop som har den. Det har jag förstått när jag läst på amerikan. Ja. Och så avslutar 10:e med Beth. Och ända från 5:e till 10:e plats så är det rätt så jämnt. Det skiljer ungefär från 90 till 65 miljoner. Så att det är ju fortfarande in under 100 och de är ju rätt så nära jämfört med de här andra som är på extrema höjder. Ja. Och så att I was made, det är den låten vi måste börja streama ännu mer så att de kommer över 1 miljard. Ha en I was made for loving day i ert liv. Bara lyssna på den. Låt den gå om och om igen. Ja, och då måste de ju köra den vanliga versionen och inga live-versioner eller förlängda versioner. För det är ursprungsversionen. Ursprungsversionen. Och så kommer avatarerna att sjunga I was made for loving you tack vare det. Ja, det kommer de nog göra ändå, tror jag. Etta på Cubus-listan är Surprise. I was made for loving you. Aha, så grova gubbarna gillar den också. Ja, absolut. Aha, där Tvåa. Tvåa. Där skiljer det sig lite. Detroit Rock City. Oj. Aha. Trea. Rock'n'Roll All Night. Okej, de skiftade där. Men konstigt när den har dubbelt så mycket röster här. Ja, nu kommer vi till Surprise nummer 1. Beth på 4:e plats. Liksom, va? Ja, men man älskar Peter Criss. Man vill höra honom yla lite så här. Ja, det måste ju vara det. Och det måste det vara. Det är ett bra val ändå, så det är ingenting att oja sig över. 5:a, då är det Love Gun. Ja. Det är väl rimligt. Ja, jag är lite förvånad att den är så långt ner här i alla fall. 6:a, Lick It Up. Ja, den är rätt så lika här då. 7:a, Shouted Out Loud. Ja, den finns inte här överhuvudtaget. Sen kommer en liten surprise. På 8:e plats, Strutter. Ja, men den är ju med på min 10 topp på 6:e i alla fall. Ja. Och sen 9 så har vi Heavens on Fire. Jaha, där kom den. Ja. Oj. Och 10 I Love It Loud. Men det som hade varit... Men jag satt och tänkte här. Har det här att göra någonting med ålderskategorier som använder Spotify och Cubus, att det är lite olika? Vad kostar Cubus? Cubus kostar 119 nu för tiden för vad man kallar för CD-kvalitet, vilket är, jag skulle spontant säga kanske 4 gånger bättre ljud än Spotify. Nu kommer någon slå mig i huvudet, men det... Men har de någon familjeabonnemang eller något sånt där? Ja, då kan du köra familjeabonnemang för 189 spänn.
Aha, det är samma pris som på Spotify då, ungefär. Men du får Okej. bättre ljud. Ja. Och Men varför är inte de så framgångsrika? Är deras app mycket sämre? Eller? nej, det är nog så här. Qobuz är ett franskt bolag från början. Och Okej. de har ju tagit land för land och de kom ganska sent till Sverige. Jag skulle säga att de kom för 1,5 år sedan till Sverige. Och de är lite sådär blyga. Om du går in i en hi-fi-butik och ber om tips vad du ska lyssna på för strömmande, då kommer de ju att snyta fram Qobuz. Jaha, då är det cool. Före Tidal också. Ja, nej, men Tidal dyker ju upp också. Ja, okej. Och det finns en grej som Qobuz har som ingen annan har. Ja. Du känner väl till det här dilemmat från förr när du satt med en LP-skiva och så kunde du sitta och titta i albumet Ja. och kolla texterna och sånt där. Alltså något... Ja, fysiskt. Ja, vad heter det? Haptiskt, heter det det? Ja. Du kommer en bit på vägen med Qobuz. Väldigt många av deras album ligger, alltså omslagen ligger som pdf-er. Så att om du prännar på Qobuz och blir så här extra sugen, då tar du ju din 13-tums dator eller 24 eller vad fan du har för någonting. Och så tar du upp och så kan du läsa och titta på allting som finns med. Och jag tycker ju det är en suverän grej, för det tycker jag är, nej men det är dåligt annars på Spotify eller... Ja, på Spotify finns det ingenting sånt. Nej. De har låttexter nu för tiden. Och det har de här också. Och det är ju inte alla som har det. Och det kan vara så här karaoke-liknande variant utav text, att den rullar rad för rad eller att du ser hela texten. Och sånt där. Men vilka plattformar finns Qobuz på? För Spotify tror inte jag vi behöver säga någonting om. Nej. Qobuz vet alla. Ja, men Qobuz är som alla de andra. De finns på Android, de finns på och sen hela det här Mac-systemet. Okej, den finns överallt. Tutti. Och det är ju samma sak även med Tidal och Qobuz, ingen snack om den saken. Det enda som... Ursäkta. Och då tänker folk till, men Apple Music då? Jo, de finns. Det enda som är lite sådär, nej, det är ifall du kör Android. För att på Android så appen är inte lika bra, men den funkar. Det är lugnt. Den funkar. Ja, ljudet är lika bra, men den är inte lika optimerad kanske. Nej, och sen är det som så att i Android-världen så resamplas allt ljud. Om ni vill veta mer så fråga någon annan, fråga inte mig. Men de gör omsamplingar av ljudet, så att men det är någonting som de har hittat på själva. Okay. Men sen är det så att många av oss, vi kör ju i alla fall ljudet från våra telefoner i trådlösa hörlurar, och då får du ändå inte det här riktiga ljudet. Nej, för det blir ju då via, vad heter det, Bluetooth, men det kommer ju olika variationer utav den också, eller versioner nu, och det är någon uppdaterad version som har lite högre mediaström. Det kan vi ju så att säga ta en annan podd. Men det är ju inte intressant för oss. Det dök nämligen upp lite kul saker som jag varit lite överraskad över. Kan vi i runda slänga säga att Kiss har prånglat ut kanske en 250 låtar? Är jag helt fel ute då? Om vi tar... jag har faktiskt ingen aning hur många låtar, men det kanske ligger där någonstans. Vi säger drygt 150 000. Ja, men bara så att vi har en siffra. Och jag hittade då på Qobuz lista. Det finns några grejer här som fick mig att tänka, fan. Och det är, för då har vi dragit första 10, så de har vi koll på. På nummer 13 så ligger Coming Home. Det tyckte jag var coolt. Vilken version är det? Det står inte vilken version. Nej, för jag tänkte men det är från jag utgår ifrån att det är studioversionerna på allt det här. Ja, den vanliga. Okej. Ja. Och sen så har vi, ska vi se här, 15:e plats, Hard Luck Woman. Ja. Det tyckte jag var trevligt. 18:e, God Gave Rock'n'Roll to You Too. Ja. Och sen men den är ju rätt så poppis ändå. Ja.
Ja. Men ja, i alla fall. Och sen så kommer ju sådana här som jag blev lite glad i ögat utav, och det är Charisma, 20:e plats. Ja, det var högt. Det var väldigt för den låt att den streamas så mycket i Kiss katalog att den kommer så högt upp. Alltså. Ja. 22 är Shandy. 23 är Tears of Falling. 25 är A World Without Heroes. Oj. 26 2000 Man. Nu blir jag lite glad. Ja. Och 27 Killer. Ja, men den är uff. Nu hoppar vi av den här listan. Den här listan, nu blir det obskyra då. Nu går vi till albumen här. Ja. Som vi reagerade på här när jag såg den här. Och då är vi på Spotify. Ja, då är det på Spotify. För det är de bara enda de som har den informationen då. Ja. Och Jag hade ju önskat att de andra också hängde på, för man blir ju lite nyfiken. Speciellt, tyvärr. Det är dåligt på det där. och speciellt då efter att vi konstaterat att det kan skilja ganska mycket på de här vithåriga farbröderna. Ja, det skiljer rätt så mycket. Men om vi börjar till exempel med första albumet där då. Ja. Den som spelas oftast är en låt. Och den kanske vinner på det att den är första låten på albumet. Och det är Strutter. Och den har 80 miljoner streams helt plötsligt. Ja, men det är mycket det också. Ja, men det är jättemycket. Och det är det som är fascinerande, att den låten övertygar ingen. För att sen droppar det ner för att komma på andra plats i den här. Då är det 14 miljoner streams på Deuce. Och då kan jag misstänka att båda de här två varianterna ligger på ett samlingsalbum. De ligger på dubbelplatinum, fast där är det Strutter 78, så det är en egen version. Men Deuce ligger ju där, och jag tror att de brukar ju inte sampla om låtarna eller så. Jag vågar inte riktigt svära på det, vi får titta när vi kommer dit, men det kan ju vara att de använder samma variant. Men det är det som är så fascinerande, att det är 80 miljoner streams på Strutter som är första låten. Ja. Och så kommer Nothing to Lose som är så bra. Nej, då är det bara 4 miljoner. Då har den tappat. Vad är detta för någonting? Lyssnar man inte på en LP? Vet du vad? Jag ställer frågan direkt till våra tittare och lyssnare. Ja. Hur gör ni? Är ni albumspelare på Spotify och Cubus och allt vad de är? Jag är rädd för att vi är snuttifieringar allihopa. Vi bara snuttar och tar bitar. För att om jag säger så här, de som är över 10 miljoner på den här skivan, det är väl det som är intressant då. Det är Strutter på 80, Cold Gin på 10, Deuce på nästan 15 och Black Diamond på 12. Men det är ju jättestor skillnad. Japp, det är stor skillnad. Och det här är ju topplåtar. De här låtarna gillar ju alla. Men till exempel bottennoteringen, det kan ju alla gissa. Var blind till och med. Blinda Agda kan gissa vilken låt som är bottennoteringen på den här. Det är ju stackars Kissing Time som är bottennoteringen där. Ja, men det är en fantastisk... Ja. Jag menar, det finns ju till och med en, om inte jag minns helt fel, en liten Kiss-skala som heter Kiss in Time som dyker upp lite då och då. Men det är 1 346 000. Så att där kan vi väl säga att 1 346 000 har orkat lyssna på hela albumet, kan man nästan säga. 1,5 miljon orkar lyssna på albumet rakt igenom. För det är vad den sämsta låten får. Men det är ändå märkligt. Ja. Så att det är det här att vi är tillbaks till singleriet igen. Som du älskar, och vi som är vana med album har jättesvårt att förstå det här. Vi förstår ingenting. Vi hade ju B-sidor på min tid också. Vi tycker det är jättekonstigt. För då går, det var det albumet. Och så går vi till... Vi kan ju säga en notering här att Kissing Time är ju i botten med 1 346 000 röster. Ja. Men Love Team från Kiss är ju inte så långt före. Det är 1 622 000. Men våran Let Me Know, den är tredje än sist på 1 726 000.
Alltså på 7:e plats kommer en stackare. Behöver vi stödlyssna på albumen? Är det det som... Ja, det är väl det här. Det är den styrkan som orkar lyssna. Dryga 1,5 miljon som orkar lyssna igenom hela albumet. De flesta vill bara lyssna på godbitarna. Och det är lite konstigt för att det här är ju inte våra generation. För sen har vi Hotter than Hell då. Ja, men då måste det finnas någon sån här. Vem har 80 miljoner lyssningar här då? Ingen, eller? Ingen. Inte en enda låt. Här är det högsta lyssningen är 4 793 000. Och vilken låt är det? Det måste vara Got to Choose. Det är titelspåret, Hotter than Hell. She looked hotter than hell. I'm dressed in satin for me. I looked at her head and it was so clear. I had to get on the case. I said, lady, oh lady, can I take you home? There's just so much we could do. I'd take you all around the whole wide world. Den låten, den har ju en häftig titel, det är väl därför de klickar på. Den här måste vara jävla bra låta. Så har du hot. Ja. Och här är det ju så här att du hade ju Coming Home väldigt högt upp. Ja. Ja, då kan jag ju säga det att Coming Home från Hotter than Hell-skivan, den versionen, den har 810 000 streams. Ja. Det är jättelågt. Ja. Och All the Way, den kommer lite före Coming Home också. Men det här är ju bra låtar. Jag ska inte säga vad det är för fel på folk, för det är dumt. Men de låtar som sticker ut här och har mycket, det är Going Blind och Hotter than Hell. Och Going Blind det är en bra låt, men den är ju så seg. Usch. Och Parasite har 3 miljoner nästan. Ja, men den gillar jag. Jag gillar det är konstigt att det... För den började det här albumet med 2 miljoner streams på Got to Choose, men den ökar lite så de måste stanna kvar. Eller så har man plockat ut godbitarna, har en lista där. Det roliga är att Strange Ways har ju nästan 1,2 miljoner streams. Och då blir det en mellanfavorit. Ja, det blir en mellangrej där. Så att Hotter than Hell hade absolut inte lika mycket pikar som första Kiss-albumet då. Och kan det bero på ljudet som slår sig? Att folk, nej vad burkigt det låter det här nu då. Ska det låta så här? Men andra sidan låter nästa. Och så säger de direkt så här, vi misstänkte att Kiss var ett jippoband. Men om vi går till den här polerade skivan då, Dressed to Kill. Ja. Där kan vi ju inte säga någonting att ljudet är dåligt. Den är ju jävligt polerat ljud på den, tycker jag. Och där vet vi ju redan att Rock'n'Roll All Night hade ju andra platsen på totallistan med 450 miljoner. Vad kommer nästa? Hur mycket har nummer 2 i den? Men det borde ju vara någonting åt det hållet. Jag menar, kan man köra Rock'n'Roll All Night bara då ifrån resten? Ja, här har du beviset på att man plockar singeln. Och den finns på alla de här spellistor som radiobolagen gör. Så här, rockklassikers, Kiss-favoriter, Rock'n'Roll All Night. Eller så har de så här, minst ditt 70-tal, Rock'n'Roll All Night är med. För att 6 649 000 har Common and Love med. Och det är nästa på den listan? Ja, det är nästa. Från 450 till 6. Alltså, det är ingen... Och sen ligger det på dryga 2 miljoner. Precis 2 miljoner och under.
Men är det ungefär lika, om man tittar på den rent allmänt, Hotter than Hell och Dress to Kill, är det ungefär Ja, lika Dress to Kill vinner väl lite. Jag tror vi ska titta här så jag inte ljuger här nu. Nej, det är lite högre snitt faktiskt på... De har de här 2 djupdykningarna. Annars är det lite högre lyssning. För att Dress to Kill är kanske lite för polerad. Den som har sämst röster, det är ju din favorit. Som du förstörde för vår vän Roger. Han får ta ansvar för sin egen fantasi. Det ska jag väldigt klart för. Den har ju tappat jättemycket streams sen Roger fick den upplevelsen. Ja. Jag kan inte lyssna på den här. Så den har precis kommit över 1 miljon där. Ja. Ja. Men du, nästa platta, Alive. Jag menar, den har ju sålt i 359 672. Men vilken version? Ja, men där kan jag ju säga att Rock'n'Roll All Night Live, den finns ju på många samlingsgrejer. Ja. Så den har vunnit med 4 miljoner streams. 4 miljoner 486 streams. Men vad fan, vi pratar om Kiss Alive. Vi pratar inte om vilken sketen skita som helst. Men folk är med. Deuce 2 miljoner. Det är folk är med. Sen kommer Strutter 1,8. Sen kom Got to Shows. Nej, men vad är det här för någonting? 1,4. Hotter than Hell nästan 2 mille. Firehouse också 2 mille. Nothing to Lose. Nej, det där vill vi inte veta någonting om, att man ska gå bakdörrar och sånt här. Den har 1 miljon. Och Come and Love med nästa Parasite däremot, den har nästan 2 mille. She med det häftiga gitarrsolot där man får höra Ace. Ja, det är inte många som orkat höra på den. Det är 938 000 människor. Eller Watching You som är så grym, börjar på disk 2 då på CD:n och på vinylen är det väl 3:e sidan, va? Jo, det är på 3:e sidan. Jo. 815 streams bara. Och det är den sämst på. En sån häftig låt av Watching You alltså. Och Cold Gin från Alive 859. Alltså de behöver ju lyssna på de här. Det hör ju. Det här är en klassisk skiva, men inte längre. Och så kommer vi till Destroyer här då. Ja, men då är det tyvärr bara Destroyer Resurrected kvar här, för de har plockat bort den andra. Och så finns den här nya utgåvan sen också. Okay. Och den här kommer ju inte vara riktigt rättvis, för det är inte från den här utgåvan som Detroit Rock City kommer, så den kommer från andra, så de kanske har plussat på. Men boxen då, deluxen, remasterade, för där finns ju de spåren som låg på den här
Den ursprungliga. Andra, ja, ursprungliga. Och då har du ju 13 miljoner på Detroit Rock City. Ja, men nu börjar vi snacka här. God of Thunder 16. Bet 65. Det är mycket. Och Shout It Out Loud 22. Här har vi 4 kandidater med höga siffror. Ja. Men här snackar vi ju. Här har vi det här klassiska som jag snackar om. Ja. Men det är inte mycket ändå, tycker jag. Mm. Det är lite. Det är lite om man tänker på att vi har ju fått för oss Kiss är så stora. Ja. Jag blir chockad. Men vi går över till Rock'n'Roll Over då, som är en ögonhöjare här då. Ja, men det är och godbitar. Vilken är den största hitten enligt folk på Rock'n'Roll Over då? Vad vill ni höra på där? Okay. Ja, nu säger jag som så här, och det här är ingenting som jag är stolt över att säga överhuvudtaget. Ja. Men det finns ju en liten låt som Kiss har envisats med att köra år efter år efter. Aha, vilken då? Live. Calling Dr. Love. Ja, den är tvåa. Och den var bra då, men den är sönderspelad. Dr. Love, som jag säger så här. Den är ju jättebra. Den har nästan 23 miljoner streams. Men är det inte ettan? Men du, finns inte det en version där man hör att det ropas Calling Dr. Love? Dr. Love. Ja, det får du fråga de här skivnördarna som vet bättre. Jag kan inte det där. Men Hard Luck Woman är den som folk streamar mest. If never I met you, I'd never have seen you cry. If not for a first hello, we never have to say goodbye. If never I held you, my feelings would never show. It's time I start walking, but there's so much you'll never know. Keep telling you, hard luck woman, you ain't a hard luck woman. Red's Sally's only daughter, a child of the water, too proud to be a queen. Red, I really love you, I can't forget about you. A hard luck woman, baby, till you find your man. Before I go, let me kiss you. Hur mycket det är lite, den har 26 miljoner. Om Gina ändå är här inne och tittar och sånt, varför spelar de inte den live? Vi spelar det folket vill ha. Ja, det vissa stämmer undantag. Inte. Det stämmer inte. See You In Your Dreams, den är den som folk lyssnar minst på den här skivan. Den har knappt 740 000 streams. Ja, det kommer jag ihåg att Semas var missnöjd med inspelning på den här. Sa att jag kan göra det här mycket bättre. Och så petade han den på sitt solalbum. Ja, det är jättekonstigt om man tittar på det här. Till exempel för mig är det favoritlåtar Take Me, Making Love och sånt här. Visst, Making Love har 1 475 men folk orkar inte hålla i. Det märks att man stoppar låtar mycket i egna lister. Det här gillar jag, så fastnar den där och så återkommer man aldrig till skivan. Förutom vi gamlingar då som måste återgå till skivan och få vår dagliga dos. Om man säger så. Jag skulle ju vilja att de här alla de här spelningarna som jag har gjort på mina fysiska album, oavsett om det är CD eller MP-skiva. Att de ska räknas också. Ja, att man kunde peta in dem någonstans. Hur ska du komma ihåg det? Men om vi går till Love Gun här nu då. Ja, nu. Ja, där borde du veta ettan. Det finns bara en etta. Ja, men det är ju titelspåret. Ja, och den har otroliga 69 miljoner dryga streams alltså. Så den har ju jättehögt. Och sen dimper den ner till tvåan som är Chuck med 14 miljoner. Tommy Thayer. Nej, just det är Love Gun. Nej, det här är riktiga versioner. Ja, men ändå, och
det är jättekonstiga streams här. Det är den som folk tycker sämst om på den här. Det är den som det finns en grupp döpt på nätet. Got Love for Sale. Det är väl ingen höra på. Är det den gruppen som har skapat att det är ingen som vill höra? Jävla skit, jag fick bara skit. Det fanns ingenting där. Så att den är lite... Men och då går vi till Alive 2 då. För där är det lite intressant. För att vi har ju en fjärde sida på den här. Det är lite spännande att veta om folk vet om de låtarna. Och det kan jag ju säga direkt när jag tittar att det är lite chockerande att de vet inte om det. Jag bara undrar över en grej. Men vilken är favoriten på Alive 2 då, tror du? Men det måste vara någon av de här titelspåren. Det kan inte vara något annat. Nej, alltså inte titelspåren. Men så här Love Gun eller I Stole Your Love. Jag kan ju säga dig till en gång att det är Detroit Rock City. Öppningsspåret. Den har nästan 2 500 000. Nästan där uppe. Men det är inte mycket det heller i sammanhanget. Men det som är intressant då att 2:an som kommer där. Då har de hittat Rocket Ride. Det är bra grejer. Ja, men hur kan de ha hittat den och inte All America Man, Rockin' in the USA, Larger Than Life och gamla klassiker Any Way You Want It? Precis, jag är en av de få som tycker om den. Jag tycker att den är lite så här... Är det du som har sett till att den nästan har 500 000 streams? Det kan vara jag. Det kan vara jag. Ja, men det är inte den som folk lyssnar minst på. Den som folk lyssnar minst på Alive 2 är faktiskt Tomorrow and Tonight. Och det är ju en falsk grej. Den spelades ju aldrig live överhuvudtaget. Så att det... Varför la de in den där överhuvudtaget? Det är typiskt Kiss. Jag vet, för att de kunde. Ja, man kan luras för det är ingen jävel som har koll. Förrän folket kom på sociala medier och började skriva böcker och allt möjligt och förstörde det. Då går vi till din favorit då. Dynasty. Solalbumet finns inte här på Kiss. Dynasty. Inte Dynasty alltså. Nej, inte Dynasty. Ja. Då vet vi ju att I Was Made har ju det högsta. Det är 892 som av en miljoner. Ja. Så att det är men det är lite förundrat här ändå att 2000 Men har 7 miljoner. Karisma 11 miljoner. Sure No Something 23 miljoner. Dirty Living 3,6. Fast lite av det här går igen från Kubus-listan. Ja, men det är jättehöga siffror. Ja. Alltså finns det folk som säger att de hatar Dynasty, men så sitter de och smyger med den här då. De smyglistar kanske. Ja, de sitter där och smyger i tunnelbanan eller i bilen och säger nu är det ingen som ser, nu kan jag lyssna. Så sjunger de där Dirty Living med Peter Criss och eller Karisma och Magic. För det här är ju väldigt höga siffror på det. Ja, absolut. Tyvärr kan man inte se det här totalstreamen för albumet. Det skulle vara roligt att se vad finns för totalstream. Men det kan man inte se. Ja, sen har ju Spotify har ju en grej till. Men den kan inte vi se. Nej. Och det är bara artisten som kan se det. Jag vet inte. Men det jag tänker på, det är var folk sitter och lyssnar. Ja, location. Ja, men det kan de ju se. Det är ju som vi kan se med vår podd. För att jag har sett det ibland när det är artister. Sådana här okända Eurovision-artister som du säger bara, jag har ingen aning om vem det här är och jag skiter i det. Men jag sitter där och tänker, här sitter det 750 lyssnare i Tallinn, 1014 i Stockholm, 700 i Västerås. Tänka sig. Ja, men det här är ett album som folk lyssnar väldigt mycket på. Dynasty. Så att vi får skaka liv i den igen och jag får börja omvärdera den skivan och sjunga I Was Made och allt det här. Men Unmasked då? Ja, den skivan. Då är det djupt. Nu är vi tillbaka till det här låga träsket igen. Det är Is That You. Jag kände är storsäljaren här.
Every time I find the words to end it, something in your eyes won't let it. Shandy, tonight must last us forever. Forever, we say goodnight and go home. But you know me very well, and I know you. You can tell me goodnight. Say Nästan 9 miljoner streams. Det är väl australiensarna som sitter Ja, och sen är det 2 miljoner och sen hamnar vi nästan de flesta låtar under 1 miljon. Ja, men jag har ju några såna här goingar, Torpedo Girl och... Ja, men det är inte den som är sämst. Det finns bara en låt som är ruggigt sämst på den här skivan. Vilken då? You are all that I want. Den har knappt 500. Den är på väg mot 500 000 streams. Så att du får ju göra ditt jobb i Bernt ikväll och låta den gå hela natten där. Och så kommer det fram, vi räknar bara en stream per stream. En stream per IP. Liksom. Ja. Nej, så att det här... Nej, och det är det som är roligt, att Dynasty sticker ut så himla mycket. Ungefär som första albumet sticker ut och Dynasty sticker ut. Och Destroyer sticker ut. Och det är vissa album, men sånt där. Men nu kommer vi till den här. Oj. Ja. Music for the Elder. Yeah. Och här märker man ju direkt att ryktet har ju gjort sitt. Det är 2 låtar som sticker ut. The Oath, dryga 2 miljoner. A World Without Heroes, nästan 1,4 miljoner. Sen är det lågt för att vara en streama. Fanfaren, det är 391 000 tappra som har lyssnat på fanfaren. Men jag menar, du har ju en jävligt price-freely-låt där. Vilken Dark tänker du på? Light. Den borde jag ha liksom dragit igång. Dark Light. 596. Och ändå är den emellan Under the Rose och World. Men då har man skippat i alla fall. Eller lagt den i någon annan lista där. Ja, den är för... Nej, det World Without Heroes och The Oath kommer ju efter varandra. Kan det vara att man har glömt att skippa låten? Oj, vad är det här för någonting? Så kom The Oath här. Så att det är jättelustigt där att det här är en skiva som dippar igen. Och, det är märkligt i alla fall, för att jag tänker så här, jag köper ju att man inte köper skivan. Det är jag helt med på. Ja. Men jag tänker ändå som Kiss-fan så måste du väl ändå ha någon slags kärlek för även The Elder och inte bara säga nej, den tänker inte jag lyssna på. Nej, men det är kanske det här att det pratas så mycket om Elder är dåligt. Jag är skyldig, jag har pratat om det tyvärr i podden. Jag skäms, jag ska rätta till det och finns bra låtar på den. Hela nätterna det finns bra låtar på den också, så att det är en mognadsprocess egentligen. Det är ungefär som jag lyssnar på Peter Criss första album efter han hoppade av bandet. Ja. Den är inte så jävla pjåkig egentligen. Vi måste hitta siffrorna på dem också. Så att det är lite att jag har lyssnat på dem, det är inte så pjåkigt, så att det är bara att öronen måste vänja sig. Men då kommer Creatures of the Night. Ja, nu råkar. Det är ju heavy metal nu. Ja, du blir besviken. I Love It Loud 44 miljoner. War Machine 11. I Still Love You nästan 11 miljoner. Vem fan har orkat med den? Inte jag. Det där vill jag frågasätta Spotify. Är det riktiga lyssningar eller är det någon dator som har lyssnat? Det är Paul Stanley som har gjort en sån här bugge som spelar den på repeat hela tiden. Sen gick den så. Det är så bra den inte. Det var inte bra men sen heller. Till exempel en låt som Keep Me Coming. När Paul bara kommer. Ja. Vems låt påminner av det? Jag kommer. Det Keep Me Coming. Hon var kanske lite inspirerad utav Keep Me Coming. Jävla svenska artister här. Alltså. Nu kommer det fram här. Den har bara 163 000 streams.
Och det är en jättebra låt. Och det här är den versionen som inte tillhör boxen nu. Ja. Och det är en jättebra skiva. Hela Men du skivan är menar bra. alltså att om vi tar Creatures of the Night Ja. så går den ifrån I Love It Loud, var så där 44 miljoner. Ja. I Still Love You, Hemska saken, Ja. 10. Och sen så går det bara raka spåret ner i backen på 163 000. Creatures of the Night, 380 streams. En så bra låt. Det går inte ihop riktigt det här. Men jag förstår inte det här heller. Det är därför vi har reagerat och vi är förundrade. Vi förstår ingenting. Är det här riktigt eller har fröken Snusk varit fram och förstört det här nu? Hon har köpt att Still Love You ska bli högt här nu. Och inga röster på Creatures då. Ja, men vi jämför då med boxen som kom. Ja, Och då kan jag ju säga att nej, det är samma version på de här första låtarna som på den andra. okej. Det har inte hänt någonting. Det är precis samma. Och boxen har inte hjälpt någonting. Det är lika lågt stream på den fantastiska låten som vi alla Kiss-fans tycker. Creatures of the Night. 380 streams. Det är upp och kämpa. Jobba upp den. För det här går inte. Till och med Killer har... Och här märker man också hur folk lyssnar. Man har satt på I Love It Loud. Ja, Och då kommer det här I Still Love You i smygande. Och så kommer Killer som nästan har 1 miljon streams. Om de inte har hunnit påstänga, fan det är det här för konstigt. Och skippat då till War Machine. men För den har högt det. För det ligger som ett block där. I Love It Loud till War Machine ligger som ett block lite högre än alla andra. hur var det med Saint and Sinner? Ja, den har bara 200 000. Jämför det då med Kubus, där den ligger på, vad sa vi, 23, vänta ska vi se här. Ja, men det säger ju inget hur många streams det är, men den är på 23 plats. Där är 29 plats. Ja, och det skulle den aldrig komma på Spotifys stora lista någonsin. Nej. Så att du förstår det där. Men nu går vi till osminkade. Har det betytt någonting då? För nu har vi ju våra Animalize-fans och alla de här som gillar sånt här. Och vi vet ju den eviga ettan, det är ju Lick It Up. Nej, Lick It Up. Den har nästan 90 miljoner streams då. Och sen kommer All Hell's Breaking Loose på 3 421 miljoner streams. Million to One. Den är ju bra. Ja, den är bra. 2 625. Men Hell's Breaking Loose är väl också bra, men inte kanske lika bra egentligen. Men varför har Hell's Breaking Loose så många streams? Comes up to me one day and I'm walking down the street minding my own business. Now he looks me up and he looks me down and he says, hey man, what be this and what be that? And why you gotta look like that? Well, I just looked at him, I kind of laughed. I said, hey man, I am cool, I am the breeze. Är det möjligtvis, det här har vi pratat om förut, att den här låten är på fel platta? Den skulle ligga på nästa skiva. Alltså så som den låter. Och då är det väl Asylum-plattan, tycker du att den ska ligga där? Ja. Det är inte jag. Men där har de ju inte hårda längre och kastar köttben och allt det här. Och Vinnie Vincent och sen det här med skosnöret runt kulorna, det finns ju inte längre kvar.
Då är det ju så här tights med rosa och glitterfärger och allt möjligt. Va? Men den sämsta låten på den här, vilken är det? Det är Dance all over your face. Den är 600, men det är 605. Det är högre än vad vi hade på Creatures of the Ja. Men det går inte ihop det här. Det är något fel. det finns ju en liten biblisk låt här också. Glöm inte den. And on the eighth Ja, den har 626. Ja. Den har mer än Creatures of the Night. Den här, Det alltså, är intressant. tittar man på streammässigt sätt så lyssnar folk mer på den här. Öppningslåten här på The Exciter, den har 1,174,000. Den är ju dessutom bra. Det är en jävla rökare. Ja, men den har så Not for the Innocent 896 000 alltså. Och Creatures of the Night var ju inte i närheten av det här. Nej. Nej. Och det är det här som är så märkligt. Ja, men då kommer vi till din Magnus favoritplatta. Eller? Hur står den sig? Vad har Magnus lyssnat på? Är det bara Han lyssnar, det är bara han lyssnar på Heavens on Fire. 168 miljoner streams har den. Jag säger inte att den är dålig, men vad jag vill säga är att den är färdiglyssnad. Kan jag säga. Vilket kommer tvåa då? Ja, det är rätt så enkelt. Thrills in the Night. Den kommer tvåa. 4 miljoner. Och 3 I've had enough Into the Fire med 2 miljoner. Och du har ju det. Och Burn Bitch Burn. Ja. 1,670 000. Det är den här reviven som Tony Åkerman och Ronny Lundell satte igång. Det är en bra låt. Och sen hans fröken sa det här är inte bra att du lyssnar på Kiss Tony Åkerman. Det kommer göra dig fördärvad. Och han är en framgångsrik egenföretagare idag. Ja. Och tänk nu om det var som så att man kunde se vad folk har suttit och lyssnat. Då lovar jag att både Ronny Lundell och även Tony Åkermans orter kommer att nämnas. Jag är nästan säker. Du menar att fröken smyglyssnar där på Burn Bitch Burn? Där hon sitter där, Burn Bitch Burn. Jävla Tony. Eller så kanske hon tycker att det är hetta. Men det är väl... Och vår programtitel While the City Sleeps, tyvärr, den tillhör de sämre låtarna. Det är den sämsta utav alla. Men den slår Creatures of the Night. För Creatures of the Night hade väl... Vad hade den? Den hade 380 000. Mm. Och det här storröken While the City Sleeps som är så grym. 654 000 streams. Folk vill ju inte. Jag får inte låta skivan gå runt så där i butiken längre. Den får gratis röster den där. Det är inte bra. Vet du vad vi inte borde göra? Vi borde göra en spellista med de 20 låtar som har minst streamade. Nej, inte mest. Minst, ja. Asylum då? Nu. Ja. Nu vilken är höjdaren här? Ja, den är rätt så enkel. Ska jag sjunga den för dig? Du har 3 höjdare här. Du ska kunna alla 3. Ja, det är nummer 1. Bra. Nummer 2. Alla som är aktiva. Ja, men det är All Night. Den tycker jag. Du fick en gång till.
Oj, vad du fick till den där då. Oj, oj, oj. Och vad kommer sen? Du vill aldrig vara... Lonely. Ja, Who wants to be lonely? Who wants to be Ja. lonely? Men det roliga med den här skivan är att de är överlägset bäst. Sen kommer King of the Mountain på 937 000 streams. Och sen dyker det ner till 500 och sånt där. Är det möjligtvis som så här, nu tänker jag högt, att de här... Tänker du på Patrik Larsson och kompani som sitter och hyllar den här skivan hela tiden? Ja, men jag tänker på de som kom in med de här 2 skivorna. Är det de som är de här digitala? Är det Ja, men de sitter ju bara och snuttar på de här Who wants to be lonely i sådana fall. Jo. Men Tears of om vi går Falling tillbaks till Alive, som jag är förvånad. Jag är jätteförvånad över att det var så lågt lite spelningar. ja. Men det är väl för att det är såna här mogna herrar som du och jag. Eller så är inte Kiss så stora som vi tror. Det är det. Men det är ju lite roligt här, för att man kan ju säga att folk börjar med den här All Night. Ja. Och sen blir det Who wants to be lonely och sen kommer Tears of Falling på slutlistan, på spellistan där. Eller det kanske börjar med King of the Mountain, jag är kung. Och sen Vem vill vara ensam? Och sen Tears of Falling. Ja, men det blir ju, precis, du har ju lagt dem i rätt ordning. Det är ju den ordningen de skulle vara i. Ja, det är spellistan där. Och sen är alla andra. Det sämsta låten här som alla tycker, Radar for Love. Jag tänkte säga, vad är det för låt? Men, så kom jag på just det. Det är en stor låt. Ja. Crazy, nu börjar vi närma oss slutet på Kiss-skiva här. Ja, Crazy Nights då? Sen, de har ju inte gjort så mycket skivor efter det här, eller hur? Ja, och det kommer lite till. Crazy Nights-skivan då? Vilken är, det finns bara en etta här. Det finns ju den här Crazy. Den har nästan 80 miljoner streams. Alltså det är jävligt. Ja, och sen kommer vi till nummer 2. Den är lite chockerande. Vilken har 11 miljoner streams på den skivan? Efter Crazy Nights. Kan du gissa? Another night. Nej, den har bara 2 855 000. Det finns en hit. Det finns en hit här som ingen har aning om att det är en hit. Reason to Live. Alla vill lyssna på den låten i alla fall. Ja, så det är 11 miljoner stream. Det var länge sedan jag själv lyssnade på den låten. Så jag har inte varit kandiderat till den där. Och den som folk lyssnar minst på den här, ja, det är den här populära låten som vi kallade Berntjournalen i början. Chief in the Night. Ja, det är Bernt-grejen där. När du hade Jim Simmons håriga bröst. Det vill jag aldrig ha igen. Det kan jag bara säga. och läderbyxorna där. Och sen går vi till Hot in the Shade. Det finns en stor röker. Fan vad många låtar det är på den här skivan egentligen. Ja, men vänta. Det här är det här som jag snackade om i början. Det är nu vi har gått ifrån att vi har en A-sida och en B-sida. Ja, där man nu är det dumheter. Nu är det så här bara, hur mycket får vi plats med? Ja, 15 låtar. Ja, minst. Ni kan nog få in 24-25 låtar om ni ligger i.
Men tack för att det är så många låtar så orkar inte folk lyssna förutom på 3 låtar på den här. Det är väl Forever då, eller? Forever 67 miljoner, ja. Sen 2:an. De är uppe på ett tak och spelar in en video. Ja, men fy fan. Hide Your Heart. Ja. Han mexikanare med kniv. Ja. Och sen 3:a Rise to It. I saw that review today. Some of those people don't think this is going to last. I think it's a joke. Yeah, well, I can't always listen to these guys. Main point is as long as we know what we're doing, right, guys? You know, we could take the makeup off. I'll bet you we could take the makeup off and it wouldn't make any difference. You're crazy. What do you mean, take the makeup off? You're nuts. Gene, we could take off the makeup. I mean, basically, when we started as a band. We started to play rock and roll, and that's what we could do. That's how we started, and we can keep doing that anytime we want. We could go back and play clubs. Without the makeup? I think you're nuts. Gene, there's nothing we can't do. You're nuts. There's nothing we can't do. Still say you're nuts. Och jag kan förstå om videon hade legat där uppe, för videon har i alla fall lite sminkat i början. Ja. Men låten, ja, den har ju tappat från 2 miljoner lyssnare till nästa 430, Betrayed 436. Vad är detta för? Nej, men att det så går har så fort skippat det liksom, här. från en låt till en annan. Men det här, då blir det här som vi snackar om. Det är spellistor, det är inget annat. Och sämsta låten på den här skivan? Ja. Gissa. Cadillac Dreams. Nej, Lotta och Sven sjunger om det. Lotta och Sven. Boomerang. I remember. 255 000 människor har orkat streama det. Ja, det är I så. don't get Nu kommer det ju den riktiga skivan hos oss Kiss-fans här nu. The Revenge. Unholy. Ja, men där vinner ju den här God Gave Rock and Roll to You. Ja. Den har 37 miljoner, nästan 38 miljoner streams. Och sen djupdyker det till Every Time I Look At You, 15 miljoner. Usch. Tried to say I'm sorry, I didn't mean to break your heart and find you waiting up by the light of day. There's a lot I want to tell you, but I don't know where to start, and I don't know what I'd do if you walked away. Ooh, baby, I tried to make it, I just got lost along the way. But every time I look at you, no matter what I'm going through, it's easy to see. And every time I hold you, the things I never told you seem to come easily. 'Cause you're everything to me. Den vill jag ha. Ja, så säger du inte usch till den?
Ja, den vill inte jag ha. Jag vill ha Ja, men- Domino. Eller, Ja, men jag vill det måste väl ligga på någon sån här kärleksspellistor då? eller Det så, måste, annars får inte jag ihop det här. Vem lyssnar? Var det Alex Bergdahl som gillade Every Time I Look At You, eller var det någon annan ballad han gillade så himla mycket? har jag glömt. Han och Carl hade bråkat om. Är det Alex Bergdahl som har legat och lyssnat här? 15 miljoner streams på den här låten. Åh herregud. Ja. Och sen kom ju Unholy 3. Mm. 5 675. Sen är det... Nej, Domino kom faktiskt 3. Fel utan med Domino. Den har 9 miljoner. Ja, men den är lite Och dum. 4 kommer Unholy. Och sen är det I Just Wanna med 1 583 som är så rivig. Och Take Alltså, It Off har 1 661. Jag undrar ju en sak jättemycket här nu. För jag tänker på... Du undrar på den sämsta låten på den här skivan? Nej, det var inte riktigt det. Jag kommer ihåg att den här dök bara upp i min skivaffär. Och det här under den perioden som jag liksom inte hade koll överhuvudtaget. Rätt vad det är så står det en Kiss-skiva. En CD, för den här kom ju inte speciellt mycket på LP under den här tiden. Och, Den var rätt så svår att få tag på. Jo, och jag köpte Eller den. kom den samtidigt eller kom den lite efter? Pass på den. För jag har ägt den på CD och aldrig på vinyl, vad jag kommer ihåg. För jag vet att jag har dels den här vanliga som man köpte i skivaffär. Och sen så kom den i någon annan, vad fan var det stod på omslaget? Det var någonting som det var extra speciellt. Och så tänkte jag, ja men jag tar den också. Och sen var det här under tiden som Skivakademin fanns. Och de hade Japanutgåvan. Och jag tänkte att jag tar den också. Jaha, den var du tvungen att ta. Fy fan. Vad skulle du med alla utgåvor till? Jag vet inte. Det var något jävla dumt som jag fick för mig. Vilken är sämsta låten då? Paralyzed. Alltså du menar så sämst? Jag tänkte på vilken låt jag tyckte var sämst. Nej, inte vilken låt du tyckte var sämst. Det är totalt ointressant. Paralyzed är sämsta låten där. Och det är väldigt låga ratings på många låtar. Så att det är ingen form. Man streamar hitsen. Ja. Alive 3 då? Den har jag ingen koll på alls, kan jag säga. Den hade förvånansvärt höga streams på den här. Oj. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 låtar över 1 miljon streams. Är inte det bättre än Alive? Alltså den första Alive? Eller minns jag fel? Ja, vi ska titta här. Det här låter ju... Alive har... den har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 låtar över 1 miljon. Så den slår faktiskt. Ja, men det gör mig lite glad. Men det är fortfarande väldigt låga siffror på den skivan, tycker jag. Ja. Så att, men här är det väldigt högt. Och favoriten är ju God Gave Rock and Roll to You. Ja, som av en händelse. Ja. Och vi kan ju bara nämna den låt som folk tycker är sämst på den här. Ja, det var inte så jävla konstigt egentligen att de tyckte att den orkar man inte höra på live. Det är en bra låt egentligen, men det är Forever. Är det för att det låter så fejkigt det där the Tend Your Lighters and the Cream, vad fan han säger där, och publika, den låter väldigt fake egentligen, hela den versionen. Ja, pass på den, säger jag bara. Ja. Så den hade lite lyssnare där. Och så går vi till nästa, MT Unplugged. Den är rätt så intressant. Okay, den har alla låtar över nästan alla låtar är minst över 1,5 miljon. Då betyder ju det här att det här är någonting som folk faktiskt bryr sig. Ja, folk lyssnar på den här skivan. Och det här är väl en av de få skivor som kan visa att man lyssnar
Från början till slut. På ett album För att, helt enkelt. ja, man lyssnar som ett album. Den har ju några låtar. Rock All Night Live, den sticker ut med 16 miljoner. Ja, Men Bet 5 418. Every Time I Look At You 6 955. Det är en bra låt, Bernt. Du ser det. Så många som lyssnar på den. 3 miljoner på I Still Love You. See You Tonight 2 768. Ja. Sure Now Something 5 253. Do You Love Me över 2 mille. Going Blind nästan 3. Coming Home 3,5. Ja, det är Men bra. den här har jättehöga, alltså det är en platta som folk lyssnar på. Ja. Så det är lite roligt att se att det här har vi tillbaks, istället för singellyssnandet eller man har stoppat in i spellistor och sånt här, så lyssnar man på det här albumet. Precis. När man bara kört helt enkelt. Ja, men det är bra. Och jag kan känna igen mig själv faktiskt, att sätter jag på, då klickar jag bara på MTV Unplugged och så går den. Jag väljer aldrig ut en låt från den. Så Nej. jag låter den gå. Det Och sånt där, så att intressant. Alltså men vi har ju Carnival of Souls här nu då. Ja, nu blir jag nyfiken. Hate har ju fler streams än Creatures of the Night, så Hate måste ju vara en dunderlåt alltså. Och samma med Rain och Master and Slave. Vi har fel, vi som sitter och säger att det är en dålig skiva. Nej, den har inte så mycket. Den har de stream, och I Will Be There är den enda som har över 1 miljon streams. Och det är balladen. Ja. Den låten folk lyssnar minst på, det är, ska vi se, I Confess. Är det J. Simmons låt? 247 000. När jag hör titeln då tänker jag på en gammal Sweet-låt, Set Me Free. Aha, men de kan inte ha med varandra att göra. Jag får nog lyssna på den här. Och I Walk Alone, som alla säger Bruce Kull, där har bara 315 000 som orkar höra på honom sjunga där. Men stackars liten. Ja. Så att det här har inte så höga streams, rätt så låga. Så att, men det finns tappra människor som lyssnar på men det är absolut. Men vi har ju den skivan som kom istället, och Psycho Circus. Nu är det väl ändå. Och nu är det lite läskigt faktiskt på ett sätt här nu. Här är en skiva som vi som har varit med sedan 70-talet, 80-talet. Ja. Vi tycker inte det här är riktigt så jättebra, vi kan lyssna. Men den här har jävligt mycket streams, den här skivan. 13,5 miljoner på Psycho Circus, Within 1,5. Into the Void 1,5. We Are One 13 miljoner. You Wanted the Best, som är en dunderlåt. Alla sjunger. Nej, du var skeptisk. Ja, det här är ju lite intressant, för min fråga blir ju som så här. Är det så många streams på de här för att låtarna har varit med på konserten under den här perioden? Eller är det tvärtom? Eller är det så att den här skivan lanserades och den fick rätt så många nya fans? Den här har den är väldigt ansedd utav Spotify-lyssnarna i alla fall. Jo, men det fattar jag. Så det båda är ju gott för Monster och Sonic Boom då?
Ja, Eller? har inte du någon liveplatta som kommer där? Med, Ja, det finns ju så här, vänta. ska vi verkligen titta på Symphony Alive och sånt här? Alltså, Är det intressant? vänta. Jag tänker så här. Var det inte Australien live-historien som det var väldigt konstig sättning på? Ja, det är det medlemmar? här. Det är Peter Criss på trummor. Ja. Och vem är det som spelar gitarr? Tommy Tey. Ja, Ja. den. Och den här har... Ja, tittar man på den så har den precis lika höga som de andra live-skivorna faktiskt. Så att den är inte sämre. Forever är väl den som sticker ut, att den versionen gillar många här. För den har 3,5 miljoner streams, så den gillar många. Om man tittar här. Ja. Great Expectations så var det inte många som gillar. Ändå är den rätt så fin, den versionen. Med och symfoniorkester och... Ja. Var det inte en a cappella eller så här barnkör eller vad det var också? Det var en kör med, har jag för mig. Eller minns jag fel här? men vi tittar inte på Alive-boxen och vi tittar inte på den här Alive the Millennium, för den är totalt ointressant. Okay. Men vi kommer till din favorit, Sonic Boom. Boom. Boom, ja. Boom. Och ja, det är Psycho Circus-grejen är inte kvar här. Nej. Hej. Det är inte Psycho Circus har väldigt mycket mer lyssnare än vad den här har. Här har vi dalat igen. Det är inget boom. Modern Day Delilah har nästan 4,5 miljoner. Ja, men det är bra. Den är en favorit. Tvåa kommer Russian Roulette med 1 miljon. Då har det redan dalat. Och Say Yeah. Den har 1 miljon streams till också. Den har mer än Creatures of the Night. Det här, men alltså det är ju märkligt alltså. Ja, det är något som är fel alltså. Det är klart du får skriva ihop ett brev. Så det här stämmer inte. Vi i Kiss Army Sweden tycker inte om det här. Det här är ologiskt. Ja. Vem har köpt strömmar? Säg jag kan inte ha mer streams än Creatures of the Night. Det går inte ihop. Plockat bort strömningar på Creatures of the Night. Kan det vara så? Ja, jag vet inte. Så att den skivan den är inte lika populär. Och vi får se, Monster, höll de i så här nu? Ja, nu vill jag veta. Nu är det lite läskigt här igen. Jaha. Monster har alla låtar över 1 mille. Det hade inte Sonic Boom. Här är det över 1 mille på alla låtar och lägsta streamen är 1 211 000. Och det roliga är att man kan se att det här är en albumlyssning. Folk har lyssnat från albumet från början till slut. Det börjar med 6 809 000 tappra. Det försvann till Wall of Sound 2,5 miljoner. Ja. Det värsta är att det går neråt så här hela tiden också. Och Freak, då är det 2 300 000. Back to the Stoners, 2 100 000. Shout Mercy, 1 714. Long Way Down, 1 451. Nej, men vad är det här för någonting? Eat Your Heart Out, 1 600 000. The Devil Is Me, 1 500 000. Out This World, 1 506 000. All for the Love of Rock and Roll, 1 887 000. Du hör, alltså det är jättehöga. Ja, och det är jättemånga jämfört med vissa av de tidigare plattorna. Ja. Är det så att man inte ens har... De här ligger ju högt uppe på bland album. Ja. Och senaste. Och de andra, Kiss första ligger ju väldigt långt ner då. Så att Take Me Down Below, den har 1 497 streams och Bernt, så du får börja plugga den. Det är bara du som inte förstår den låten riktigt där då. Så att det är vad vi kan konstatera när vi tittar på albumen här, att det är anmärkningsvärt och hur konstigt och spretigt. Och sen har de inte gjort några fler plattor. Där är Nej, för sen finns de här soundboardsen och sånt här. Och jag vet inte, vi kan ju titta på någon soundboard här. Jag tror det är en väldigt tråkig historia. Vi ska se, nej, här kommer det inte över 1 miljon streams någon på Tokyo 2001. Nästa soundboard som är Virginia Beach. Nej, inte under... Nej, ingen över miljonen där heller. Den här Donington. Nej, väldigt lågt.
Det är knappt att de studsade. 352 000 streams på Do You Love Me. Jag har för mig att Do You Love Me var en singel från den. Kan det möjligtvis vara som så här att, nu gissar jag, att folk har köpt den här fysiskt, Ja, det är kör de fysiska. Jag vet inte, jag kan ha fel. Singlarna från de här skivorna, de har rätt så höga lyssningssiffror, men sen ligger det under 100 000 på alla låtar. Vissa har till och med nere på 32 000 streams på Black Diamond. Och det är ändå Kiss vi pratar om. Och det är klassiska spel från 77. Vi tittar ju på det här senaste då, som var med Mark St. John. Ja. Nej, det lyfter ingenting. Det är lika värdelöst där. Det betyder att de här soundboarden är ju endast för oss fans. Ingen annan bryr sig om de skivorna överhuvudtaget. Och så tänker jag som så här att då måste det ju vara att vi sitter och kör de här fysiskt. Ja. Och jag kan väl erkänna att jag tror jag har alla utom en på CD och jag har alla utom 2 på vinyl. De sista 2 köpte jag inte på vinyl för de kostade över 700 spänn. Jag bara kände att nej. Men vad kommer vi fram till det här om vi ska stänga lådan med den här funderingen? Det är väldigt konstigt med Spotify och de här. Hur vi lyssnar. Har vi återgått till den här att vi ska spela våra egna blandband? Vi gör spellistan, det är ett blandband. Eller att vi lyssnar på färdiga spellistor som andra har gjort och stoppat in låtar. Att vi lyssnar, det är väldigt få som lyssnar på ett album från början till slut. I alla fall vad det gäller Kiss. Ja, det kan vi ju konstatera att så ser det ut. För då borde det vara lite mer given i de här statistiker på hur det ser ut. De är ju istället jättemärkliga för att jag kan ju tänka som så här att de här soundboard-grejerna när de kom, det var ju ett stort intresse. Och när det gäller att köpa de fysiska så var det ett himla liv om dem. Många köpte dem. Vissa köpte men de har rätt så stadig stream på alla de här. Men folk tappar intresset på mitten av skivan, då dipper det ner på allihopa. Att nej, det här var inget roligt tycker man och så vill man inte lyssna på det. Eller att man inte förstår vad det är för någonting. Det kan ju vara det klassiska. Man förstår inte riktigt. Men då alltså jag blir ju lite nyfiken och tänker att om man nu skulle ge sig på ett annat band, Gud förbjude, om det ser likadant ut där, om man skulle ta något hårdrockband eller... Men vi får väl ställa frågor på vår grupp där. Det är frågor som blir: hur lyssnar ni på Spotify, på strömmande tjänster? Lyssnar ni på hela album eller har ni era egna spellistor? Har man en egen spellista så förklarar det ju saken. Ja, därför det blir så här. Ja, är det andra spellistor som ni lyssnar på Kiss? Så att det är någonting som är konstigt i alla fall. För Spotify har ju en grej att om jag nu, Gud förbjude, skulle prata med Siri eller med Google-tanten och så säger jag, och nu ska jag inte säga det här för högt för då börjar jag spela i något rum här, att snälla tant i lådan, kan tant spela låtar med det här bandet? Och då hittar ju tanten i lådan någon sån här spellista som finns. Och då blir det ju de vanliga. Det är Siris fel alltihop. Ja, och så tanten i Google-lådan också. Hon är lika skyldig. Google-tanten och Alexia-tanten. Varför är det bara kvinnor i de där? Vad har betjänterna tagit väg? De här gamla hedliga engelska skalliga betjänterna som så här. Jag tror så här att om du tittar i inställningarna, jag kan inte svara på hur det... Jo, både tanten i lådan har en farbror i lådan också. Och det finns även herr Siri, men det blir märkligt. Speciellt när herr Siri säger att herr Siri heter Siri, då blir jag lite sådär.
Ja, Det låter lite indiskt ju, Siri. om du identifierar dig som Siri så är det klart att du ska få vara Siri. Det är ju... Ja, det ska inte du välja. Nej. Nu stänger vi den här lådan och funderingen. Och vad kom vi fram till? Att det var rörigt. Vi får återkomma med fler funderingar när vi har så här tokiga idéer. Det här var en tokig idé och det här ska vi sätta en fråga på. Sätta i spel. Ja, fråga vad tycker ni om det här konstiga? För börjar man titta på de där siffrorna så är de väldigt konstiga. För det sätter ju mycket grejer i huvudet på oss som är gamla Kiss-fans att Alive är ju inte värd någonting. Nej. Hatte Danell, det är bara Hatte Danell som är värd någonting. Så att det blir lite konstigt. Och sen hoppas jag ju förstås att både Tidal och Apples pressavdelning med sina listor. Jag är jättenyfiken på vad skiljer dem åt. Ja, då kan vi ta det kort innan någon annan fundering som vi har där. För det här ska bli en återkommande serie när Bernt och jag tycker att något är knasigt eller vi förstår inte, vi funderar vi vet inte. Så att simma långt där ute. Och den fick ju inte heta Snillena spekulerar heller. Nej. Den heter den här läskiga Kiss-låten där som hade så många streams på Spotify. Såklart. Ja. Ha det så bra nu i alla fall. Tills nästa gång. Hej på dig. Hej.